som är fritt föll. Ekipaget redo. Framåt, marsch. Vänster om, halv. Framåt, marsch. Helt om, marsch. Höger om, marsch. Språng, marsch. Vanlig marsch. Helt om, halv. Framåt, marsch. Höger om, halv. Framåt, marsch. Vänster om, halv. Framåt, marsch. Gör halv. Moment, slut. Åh, du var ju jätteduktig nu. Vad bra det var. Vad bra det var. Det är för nästa moment som är läggande under gång. Det går bra att ställa upp på punkten där med näsan neråt. På mitt kommando lägger du under den och fortsätter marschen framåt. Framåt marsch. Kommendera. Tack, det räcker. Återgå. Sätt hunden upp. Moment slut. Det var inte så bra, men det var som det var. Det var som det var. Går det bra att ställa upp med näsan neråt så? Näsan ditåt? Ja. Ta punkten där nere. Vänder om. På mitt kommando ställer du hunden. Nej, förlåt. Jämnhöjd med mig ställer du hunden. Föraren uppgår. Kalla in. Stå! Kalla in. Moment slut. Det var slarvigt. Då har vi nästa moment som är sändande till rutan. Intag lämpligt avstånd. Mitt man, då skickar du hunden. Skicka. Ryta. Stå! Förare du framåt, marsch. Moment, slut. Samtar jag. Sitt.
bättre.